Vi ska ju säga det, ni som har sett de tidigare avsnitten, brukar ju stå ett par fotbollsskor här som tillhör dig. Och de badar väl isbad nu efter två mål i division 4. Fyra, ja, precis. Ja, ja, fan, isen har smält, alltså stekheta bara. Ljugarbänkens EM-studio är här igen. Om ni hör några hostningar i bakgrunden, vi hoppas att vi har så pass bra ljud så att ni inte kommer det. Men om, då är det ju en framtida storspelare. I alla fall att döma av generna som ja, sitter nästgårds. Precis. Lilleman här fick följa med idag. Han är lite hostig som sagt. Och då skickar vi ingen till förskolan i dessa tider, utan då får han vara med och se hur pappa jobbar. Mm. Så att vi får hoppas att han kan hosta tyst. Mm. Och nu ska pappa jobba. Nu ska pappa jobba. Så in i bomben. 0-0 mot Spanien. Och jag har liksom marinerats i Twitterflöden och i diverse texter. Det känns som att det har varit en väldigt mix. Liksom 0-0 bortom mot Spanien som ju är ett superresultat. Och ändå har det blivit lite att Sverige spelar dåligt. Men om man bara ska liksom summera vad det är, så är det ju ett superbra resultat. En poäng borta mot Spanien i EM-premiär. Eller? Ja, nej, absolut. Men man kan väl dela upp det. Alltså det ena utesluter ju inte det andra. Alltså 0-0 borta mot Spanien är ett kanonresultat. Försvarsmässigt så tycker jag Sverige gör en väldigt, väldigt bra match. Visst, Spanien skapar en del målchanser, men det måste man räkna med att Spanien gör. Men om man ska se till helheten så är det ändå någonstans så att innan matchen så sa vi att Sverige måste vara jättetajta, de måste sitta ihop, de måste skydda de här ytorna som finns i de inre korridorerna för snett in och bakåt. Det tycker jag att man gör stundtals, hela matchen inte riktigt, jag tror det är Kåke som har någon chans. Men offensivt givetvis måste bli bättre liksom. Måste finnas mer kvalitet i passningsspelet, de måste, alltså gul måste spela gul, alltså på något sätt liksom. Det blir alldeles för många. Det är alldeles för många passningar som försvinner ut i tomma intet där jag tycker att man borde kunna göra det bättre. Robin Olsen, superinsats. Dock var jag liksom den där grinige gamle gubben som måste ut på Twitter och ifrågasätta hur bra var egentligen den här insatsen. För det var väldigt mycket 5+ och han räddade oss och så vidare. Och visst, han gjorde en superräddning. En räddning som såg bättre ut än vad den var, tänker jag. Och sen så några stabila nedplock liksom och så. Men det var ju inte så att det var liksom att highlights-paketet var ett gäng galna räddningar. Utan Sverige hade ju rätt bra koll. Alltså både ja och nej egentligen. Alltså jag tycker att håller man nollan emot Spanien, han gör trots allt 2-3 matchavgörande räddningar som gör att poängen till slut är där. Mm. Och gör man det i en EM-premiär borta mot Spanien, alltså i det läget som Sverige ändå befann sig under hela matchen, så tycker jag nog att det motiverar. Kanske inte 5+ då, om man nu ska lägga ribban lite högre någon annan gång. Men i alla fall 4,5 absolut. Och så Marcus Berg då? Som Janne favorit och som du också tyckte skulle starta den här matchen. Och som gång efter gång hyllas för sitt jobb i det defensiva framförallt. Men också som en uppspelspunkt och så vidare i offensiven. Men han har ju haft svårt att göra mål i landslaget. Bränner ett jätteläge. Att han missar det. Och han har varit liksom... Ja, men folk, han gör aldrig mål i landslaget och så vidare. Eller han jobbar mål mot dåliga lag. Och sen så får han den starten igen. Tror du det påverkar någonting eller är han alldeles för rutinerad för att bry sig om det? Att det påverkar honom, det tror jag nog. Alltså han är bara människa i första hand liksom. Och det är klart att nu när det har börjat bli, att man har börjat gå på hans familj och sådär, så tycker jag det är liksom... Där går ju alla gränser för mig. Alltså, att man kan vara besviken över att en spelare missar, absolut. Mackan är den som är mest besviken skulle jag säga, för att han vet att han ska göra mål där. Om vi ska gå till det rent fotbollsmässiga så är det klart att det ska vara mål. Alltså det är inget snack om det. Ur en forward synvinkel så ska man sätta den 99 gånger av 100. Så att, det är väl bara att konstatera liksom, och det vet alla om. Så att det är väl ingenting vi behöver sitta och liksom försöka låtsas som att det är något annat. Men problemet blir ju att
Konsekvenserna av såna här saker blir ju på en helt orimlig nivå. Sverige har precis spelat 0-0. Visst, ja, det hade kunnat bli 1-0 där. Men vad är det som säger att Spanien då inte hade trappat gasen i botten ännu mer? Och så hade det blivit 2-1 till Spanien sen. Det vet man aldrig. Vad är det som gör att om Marcus Berg inte hade spelat till exempel, så kanske vi inte hade haft minsta lilla pressspel, försvarsspelet på fasta situationer, allt sånt. Man ser att Mackan Berg och Isak till exempel är två av de spelarna som på defensiva kantfrisparkar står mitt i smeten och ska försvara liksom. Och det kan inte alla göra. Mm. Och det kanske man inte tänker på. Det kanske inte är det som är en forwards huvudsaklig uppgift heller. Men det får finnas någon sorts sunt förnuft också. Alltså, man kan vara irriterad och liksom reagera på att hur kan han inte göra mål? Ja, visst, jag satt väl med händerna för huvudet också liksom, och bara, vad fan hände? Men därifrån till att sen verkligen liksom gå in och aktivt verkligen börja liksom trasha ner på liksom dels hans, men framförallt att gå in på hans frus och liksom börja kommentera bilden som han har lagt upp på sina barn. Liksom. Hur fan är människor funtade egentligen? Alltså? Det är liksom, jag kan bli så här. Då är det liksom inte, då har det inte med fotboll att göra längre, tycker inte jag. Alltså, då är det inte fotbollsaktionen i sig man är irriterad på längre, utan då är det någon personlig grej mot Marcus, att man liksom någonstans, man vill göra honom illa för att han ska någonstans då vika sig och sen bara liksom, nej, men jag vill inte vara med mer. Och det kommer aldrig hända. Mm. Det kommer aldrig hända. Och Sverige är inte ett bättre fotbollslag utan Marcus Berg. Mm. Det är så enkelt det är. Det är inte på det sättet som de spelar. Så att jag förstår liksom inte riktigt. Det finns inget konsekvenstänk överhuvudtaget. Och jag blir så jävla trött på det. För vi hade samma problem med Dormas för 3 år sedan. Och att folk liksom lär sig ingenting. Då, ja, nej. Blir förbannad bara. Om vi blickar framåt då, så har vi ju Slovakien i nästa match. Ett Slovakien som slog Polen, som kanske inte var riktigt väntat. Men vad är det man säger i Göteborg? Med Marek Hamsik är allting möjligt. Ja. Ja, det var. Jag hade räknat med kryss där, om vi nu ska gå in på Göteborgsspåret här. Men, nej, men Slovakien gjorde det bra. De neutraliserade framförallt då Lewandowski på ett väldigt, väldigt bra sätt. Samtidigt som Slovakien tog vara på de chanserna de fick. De har lite flyt med sig på första målet. Och sen så Skriniar, Hamsik. Det är de två som ska göra det för Slovakien åt båda hållen egentligen, kan man väl tycka. Och de kombinerar till vinstmålet. Så att bra start för Slovakien. Och det kanske, om man ska hitta något positivt i det, så kanske det var bra att de fick sin vinst och inte kommer som ett sårat djur nu då till matchen mot Sverige. Så det blir en spännande match. Alltid en grej man anpassar ut efter hur det har gått. Hade de förlorat, hade det varit dåligt att de förlorar, för att då har de revanschlust. Och har de vunnit, så är det dåligt, för då är de på ett bra spår. Ja, nej, men man kan välja att se det på olika sätt. Men det är så sportjournalistik funkar, om precis, ni undrar. Precis. Om man tar lite generellt, vad är det för Slovakien som Sverige möter? Ja, men om man kollar på den här matchen som de spelade mot Polen, så tycker jag att de, alltså det är ett hårt jobbande lag, precis som Sverige. De vet att de inte kommer att tiki-taka sig igenom liksom lagen. Så här, visst, nu Polen och Slovakien är en ganska jämn match, så det var väl att båda lagen hade väl ändå hyfsat liksom med possession och liksom kunde äga boll i perioder. Men det jag tycker man ser var ändå att de valde i alla fall den här matchen att spela Marek Hamsik som forward, eller lite droppande forward. Vilket gör att det blir ju snarare ett 4-2-3-1, 4-4-1-1 i det uppställda spelet då när Hamsik spelar där. För han går ju inte så mycket djupled, utan han droppar mer. De har en forward som går mer i djupled, två yttrar som försöker. Och sen har de ett bra mittlås som skrimmer Skriniar i spetsen. Och det tror jag att man måste titta på hur man ska få ur honom ur de flesta duellerna när det gäller den offensiva biten för Sverige mot Slovakien. Att man försöker få duellerna på andra sidan. För Skriniar är bra. Det är en riktigt bra spelare. Två taktiska grejer. En offensiv och en defensiv grej som Sverige ska göra eller inte ska göra. Eller vad du nu har plockat ut. Om vi då säger att det här är Slovakien. Så har vi ju Marek Hamsik i den här positionen här då. Och han kommer droppa ner hit för att söka boll. Och egentligen alla de här fyra ihop med de här två
letar efter honom. Det är han som ska ha bollen i den här ytan som är här. Forwarden kan... I den här matchen som vi såg mot Polen så var det ganska mycket de här löpningarna. Men också att man drar iväg och kommer tillbaka för att träffa honom, få tillbaka den. Och så går man på sidorna. Så det som är nyckeln där då, det blir ju givetvis... Alltså det är som jag sa, men det blir ju att få bort den här ytan här. Dels för Hamsik att operera i, men även för de här spelarna att fylla på i. Och dels om de här kommer in och du kommer med överlapp och de överbelastar den centrala ytan. Så om vi snackar om den här ytan mot Spanien så är det mer den här ytan som är mellan mittfält och backlinje mot Slovakien som de måste ha lite koll på. Mm. Och sen en grej till... inga onödiga frisparkar. De är bra på fasta. Det är ett bra lag på fasta. De har fina fötter. Hamsik som går in och slår frisparkar med vänstern och högern. Vilket är helt fantastiskt när man tänker efter. Men det är en grej som jag tycker att vi behöver ha koll på mot Slovaken. Mm. Jävla spetskvalitet. Springa fullt. Bara rusa mot bollen. Och man vet inte vad han ska skjuta med fot. Nej, eller hur? Nej. Det borde vara bra på straffar. Det hade det kunnat vara. Det kanske man ska fundera på. Det är svårt att skjuta om man springer helt raka. Ja, och sen kan man bara skjuta med en fot samtidigt. Liksom, så att det blir kul. Om man inte har någon sån här specialvariant. Ja, precis. Och sen så är det ju lite offensivt spel också då. Ja, precis. Och då gör vi väl så här att vi går in på det här som vi snackade om med just Skriniar då. Och då är, tycker jag i alla fall, att man ska lägga Marcus Berg på den andra spelaren. Låt Marcus Berg eller vem det nu blir som ska vara länk, om man säger länkspelaren då, att han lägger sig, om vi säger att det här är ej Skriniar skriver vi här då. Nej, det blir inte så bra. Vi gör så här. Vi börjar om. Då gör vi så här. Att vi säger att den här spelaren är Skriniar. Då vill jag att man tar duellerna mot han här. För att jag tror Skriniar kommer att vinna de flesta duellerna. Vilket gör att kan du istället då utgå ifrån honom. Om du kan få duellen mot den andra spelaren. Och sen ha kanske då en sån som Emil Forsberg. Och glida in i de här ytorna. Om du kan få Albin och Kristoffer Olsson här. Och även kanske då i en sån här match lite mer än Viktor Claesson kanske. Robin Quaison till och med på sidan. För att då skapar du trafik runt den här spelaren. Och att en sån som Isak då binder upp Skriniar. Att han springer iväg med honom och liksom... tar hans uppmärksamhet här så att det blir den andra spelaren i försvarslinjen som får ta de flesta duellerna. Det tror jag kan vara ett framgångsrecept. Jag gillar det här när det är inte längre en, vad ska man säga, det är inte längre liksom se till att den här forwarden inte får bollen. Det är mer, det är som att punktmarkera en mittback fast tvärtom, en offensiv punktmarkering. Vi har ju så pass lyxigt i den här studion att vi har vår egen Janne-expert med Bobby Friberg där Kroos på länk och här uppe på väggen. Så vi beger oss över till Bobby och hör vad han har att säga om vad han tror att Janne fnular på inför matchen mot Slovakien. Goddag folkens. Bobby Friberg här, ljugabänkens egna Janne-expert. Tror ni han var nöjd med en poäng mot Spanien? Tror fan att han var. Oavsett hur skiten såg ut så tar han en poäng alla dagar i veckan. Nu lägger vi den här poängen i säcken och flyger upp till Ryssland och möter ett Slovakien som sjukt nog vann över Polen. Den hade man inte räknat med. Men nu gäller det för Janne att plocka fram sina offensiva kvaliteter som coach. Och här handlar det väl om att kunna motivera sina spelare nu och kunna spela en offensiv fotboll. Så Janne, se till att grabbarna får jävligt mycket massage. Släng in dem i isbad och djupt mod i grabbarna. Han sätter väl sig säkert ner nu under kvällarna här tillsammans med Peter Wettergren, vår assisterande coach. Med
en virre eller två och drar över sina Pep Guardiola taktiker här nu, om vi verkligen ska kunna straffa det här Slovaken, för att här finns det möjligheter. Så det som behövs nu för Janne är att kunna motivera våra spelare och kunna spela en offensiv fotboll. Och fasen, vi fick ju inte göra det i första matchen här nu, så att vi måste ju spelarna vara extremt taggade för att kunna visa vad vi kan offensivt. För gör vi saker och ting rätt i den här matchen, ja, då kommer vi härifrån med 3 poäng och då är vi klara för ett slutspel i EM. Så kom igen Janne. Det här var Bobby Friberg. Det här var mina egna tankar om hur jag tror att Janne tänker. Vi hörs och syns igen inför Polen. Ha det gott, folkens. Ha det gott, folkens. Mina egna tankar om vad Janne tänker. Det var Bobby Friberg. Det är ett citat. Verkligen. Det var alltså Bobby där från en... Stod han i en ventilationstrumma? Ja, någonting var det i alla fall. Ja. Det kanske kom en stark vind i 1,5 minut där. Ja, exakt. Avslutningsvis då, hur går det? Jag har ju sagt 2-1, så att jag litar på att det blir det. Mm. Så att det blir det ju inte. Nej, det blir 3-0 tror jag. Det blir en överkörning och släpper lös allt. Alla passningar som inte slogs mot Spanien kommer slås nu. Och alla mål som inte gjordes mot Spanien kommer göras nu. Så jag är på Bobbys spår där att det här ska väl greja en slutspelsplats redan inför sista matchen. Det var allt för Ljugarbänkens EM-studio inför Slovakien-matchen. In och följ oss på Instagram och sen så hörs vi igen efter 3 poäng mot Slovakien. Tills dess, må gott. Hej! Ha det bra!